var vi lite utanför fabelkretsen. Vi la en annan ton som var i samtid med ja, den tiden, 50-60-talet. Det var mycket bra. Och nu ligger vi lite grann... Vi närmar oss. Idag ska vi framföra någonting som Pavel inte har skrivit, men har väl framfört. Och ni nördar kan vi inte tala om för oss efteråt när och hur han framför det. Vi ska försöka framföra det så nära som vi hörde igår på YouTube, som han gjorde. Ja. Och din pappa. Ja. Det är så att jag hade ingen aning om att det fanns en anknytning till Pavel i det här. Men min pappa har alltid sjungit den här på midsommar. Och jag förstår nu att han har gjort det enligt förlagen på det. Ja, det är djupt imponerande. Ja. Och det här är ju då för att sätta ribban på rätt nivå. Förväntningarna är nere nu, va? Ja, vi får göra det så här. Jordana sitter på blåa stranden och kammar tang full sitt gyllne hår. Då föll i vågen det gyllne smycke. Jordana gråter mången bitter tår. Då syns en yngling stranden gånga och skön Jordana, vi gråter du min gyllne kam jag vågen fällde på havets botten den vilar jag nu och skön Jordana, vad vill du ge om jag från havsbåten hämtar den? Jo, röda guldet vill jag giva och därutöver en kyss min vän. Ynglingen störtar sig ut i havet. I havsens djup nu han kastar sig. Han synes en gång och en annan. Men tredje gången han med han fann. Och skön Jordana, här har du smycket. Den lön du lovat, den vill jag ha. Det röda guldet, det vill jag giva. Men kyssen, den får du aldrig ta. För att få kyssa en härlig flicka i havsens djup jag har stött.